om man har tagit sig upp med hjälp av eller via någon annan, då finns det ett ansvar till att vara den som går tillbaka och hämtar en till. Och sen måste den gå tillbaka och hämta en till. Den här chansen betyder allt för oss. Det är allt. Det är vårt liv. Nuggets in Paris! Baby! Jag tror att jag kan hjälpa dig. Jag är övertygad om att du har en talang. Det är också. Alltså vårt namn också, det är Lash. Mm. Lash på vårt språk betyder lik. Och det är precis vad vi hade varit om vi hade varit i våra hemländer. Vi hade varit lik. Vi snackar Ice on Fillet. Jag tror de kommer förvänta sig att jag måste göra någonting bra. För annars kommer det bli pinsamt för dem och för mig. Jag tycker rap och rappare är så otroligt töntiga. Varför jag tror att det är bra att jag är med, att Lash är med, det är ju för att ge representation. Fett! Det var fint. Är det här allt du har kommit fram till? Ja. Kom ut. Jag kan säga så att den här refrängen är skit. Du kommer inte komma någonstans med den här refrängen. Nej, men alltså, det står saker på spel. Om du sitter i ett centrum dag in och dag ut och du ser alla falla runt omkring, du ser vapen och droger och alkoholiserade familjer. Om du har allt det där runt dig hela ditt liv liksom, så är det svårt att känna sig som att jag är den som kommer lyckas. Vi har ingen val, alltså, du måste bli mitt.